30 år på att avslöja all skit inom svensk vapenexport. Jag var så här nära i slutet av 80-talet. Jag visste att Bofors var ju bara toppen på isberget. Lyckades inte knyta allt jag hade till dig. 45% inom världshandeln har med vapen att göra. Sverige är en av världens största tillverkare. Det är klart som fan att vi är inblandade.